kommer en tid i varje persons life. Nu måste fråga sig själv, vad ska jag göra med min liv? Finns det ens någon mening? Och vad ska jag göra med min fucking skjortan? Jag trodde inte att kunde jag bli flashigare än vad var jag redan. Men den visade sig att jo, men visst kan jag det. Men den är nog bäst om tar jag den från the beginning. Ladies and ladies friends, time is changing. Som vet ni har jag varit tight med Obama, en bra jävla tag. Och nu när ska han step down from the throne finns ingen självklarare val. Men att ska jag, Lil Alfaji, run for president of United of Americanity. Oj, du... Jag får byta sida här, eller bara, jag spolar tillbaks bandet här, tror jag. Det är vi snart igång igen, lilla Fadiri. Kan du fixa den här jävla selfie-stick också? Den har gått helt paparazzi, för fan. Men det är väl bara bra nu när vi övar. Kameran kommer bara smattra hela tiden, va? Men det smattrar ju redan, fan. Ja, men det är bara bra. Nu kör vi igen här. Nu är publiken med igen. Så kommer du in så. Det var jättefint. Samma energi. Kom igen! Ladies and ladies friends. Al-Faji, menar du på allvar att du ska ställa upp i det här presidentvalet i USA? Precis. Sitter jag just nu här med min campaign manager Pellan, har han fixat en flashy headquarters med massa viktig papper och pärmar och shit. Sitter vi just nu och går igenom competition? Alltså hörni, visste ni det? Alltså, det är en hel ö utanför New Yorks kust som är helt byggd av sopor. Där vill man ju bara städa. Ja, okej. Okay. Men alltså, har du verkligen det som krävs för att bli president? Eva Lottan, jag har compassion. Har jag family values? Är jag snäll, gullig och duktig? Hey, förlåt, vi hade bokat. Shut the fuck up! Är du döv eller? Ser du att du har pratat i telefon för fan? Stick åt helvete! Just det. Ja, nej men alltså jag menar inte såna grejer. Jag menar, har du vad som krävs? Har du någon politisk agenda? Har du liksom finansiering? Har du ens amerikanskt medborgarskap? Det är inte så att du bara kan photoshoppa in dig själv i en sån där Obama-poster och sätta upp på stan och hoppas på det bästa. Eva Lottan, för första gången i din liv så har du rätt. Men, lilla Fadji, vänta nu. Är det här en sån här gång när du bara lyssnade på andra halv... Pellan? Ja? Har du tejp? Nej.